God middag. Vi ska idag fortsätta med en sak som har att göra med transformationer av grammatik. Förra gången tittade vi på att i synnerhet om man ska skriva sin egen parser, som en top-down-parser, en sån här, till exempel en recursive descent-parser, då måste man ibland göra om grammatiken så att den fortfarande beskriver samma språk, men reglerna, produktionen i grammatiken blir lite annorlunda. Vi hade eliminering och vänsterregression, och det vi ska titta på idag då, det är vänsterfaktorisering. Och sen när vi har gjort det så ska vi komma in mer på hur parsen gör. Vi hade top-down-parsning förra gången och idag är det bottom-up-parsning som används av parsergeneratorer som till exempel Jack och Bison. Men om vi börjar med vänsterfaktorisering, vi ser att ett problem som kan bli i en grammatik, det är att om man har militära kommandon, så kan ett kommando vara framåt marsch. Eller så kan det vara eld. Eller så kan det vara eld. Jag sätter sådana här eld-streck i det här. Och det där kan då vara ett problem om man är soldat och kapten i Europa 1. Men det är också ett problem om man är en parser och ska parsa ett kommando. För att vi kommer ihåg hur en recursive descent parser funkar. Det är en funktion för varje icke-terminal. Så att kommando är en funktion. Och vad den gör är att den tittar på nästa token, lookahead-tokenen, och ser jag, är det framåt eller något annat, och så väljer den rätt regel att matcha. Och om lookahead är lika med framåt, ja, då är det ju framåt marsch som ska hanteras. Else if. Ja, här kommer ju problemet. Om nästa token är eld, vilken gren i if-satsen här ska man gå in i? Och det skulle ju kunna funka att prova sig fram och sen på något vis hoppa ur och börja om med backtracking om man misslyckas. Men det vi vill göra för att det ska bli lätt att skriva kors, det är att göra om grammatiken lite grann. Man ska fortfarande kunna säga eld och eld upphör, men vi ska inte få det här problemet med att bägge de här har samma token. Alltså det som vi kallar en first konflikt. Och hur gör man det? Jo, det är kanske inte så svårt att gissa. Man får på något vis göra om de här två till, vi kan kalla det eldkommando. Och sen eldkommandot kan ha ett upphör efter sig. Så om jag suddar ut den där. Så kan vi skriva en annan grammatik. Som säger att kommando är antingen framåt marsch. Eller ett eldkommando, och eldkommandot sen kan vara antingen eld, ja, nu har vi samma problem igen, eld eller eldupphör. Nej, det gick inte. Så det vi gör är att vi skriver dit en, låt oss kalla det eldrest. Och den där eldresten, ja, antingen så är det upphör,
eller så är det ingenting. Den där tom symbol. Och egentligen så att införa den här extra icke-terminalen L-kommando är onödigt. Vi skulle kunna nöja oss med att säga att kommando är antingen framåt marsch eller så är det eld följt av eldrest. Oavsett hur vi gör så funkar om vi ska skriva funktionen kommando nu i parsen. Ja, om det är framåt så är det framåt marsch. Om det är eld så är det eldrest. Så att vi, kan man säga, skjuter fram valet lite grann. Vilken gren vi ska gå in till vi faktiskt har fått eller sett på nästa tecken. Och jag ska strax ge kokboksregeln, för det här är ju egentligen ganska mekaniska omflyttande man gör här. Jag ska alldeles strax säga regeln, men jag ska bara säga ytterligare en variant som man borde ha använt sig av här för att lösa problemet. Och det är ju att man har flera tokenslucka här. Vi har hela tiden jobbat med en tokenslucka här. Vi tittar på nästa token som kommer. En. Men om man faktiskt har möjlighet att titta på inte bara nästa token utan nästnästa. Ja, då kan man ju se om det är en. Duger det då med två tokenslucka här? Ja. I det här fallet skulle du göra. Men jag ska visa ett annat exempel där man behöver av faktiskt oändligt många tokensluckor här innan man vet vilken regel det är som gäller eller vilken regel man ska välja. Ja, vi kan ta det exemplet innan jag visar kokboksreglerna. Vi tänker oss vanlig C. Och nu är det här fel grammatik för C. Men låt oss låtsas att det ser ut så här. En sats kan vara en tilldelningssats eller en uttryckssats. Och tanken är då att en tilldelning är till exempel x är lika med 7, medan ett uttryck är saker som 7 plus 5. Eller för den delen x plus 5. Och redan här ser man lite av problemet. Om det kommer ett x, ja, är det början på en tilldelning eller början på ett uttryck? Och det syns här i grammatiken att en tilldelning, då har vi en identifierare, följt av ett likhetstecken, och sen kommer ett uttryck. Om det är ett uttryck, ja, då är det ju mycket mer komplicerat. Vi kan ju använda det här med term och flera termer som ett exempel. Bägge kan ju alltså ha en identifierare som x där borta, som första tok. Så first-mängden för det här, och det är ju enbart id, enbart en identifierare. Medan first-mängden för ett uttryck, ja, id är en av de saker som kan komma först i ett uttryck, eller ett tal. Eller om man skriver minus 7 till exempel, minus kan vara först. 2 plus 3 gånger 5 är uppenbarligen kan en vänsterparentes vara först. Och vi kan komma på ytterligare lite saker här som kan komma först i ett uttryck. Men problemet är, här har vi först konflikten. Räcker det då med två tokens lucka?
stycke här. Så vi klarar oss med för att känna skillnad på eld och eld och upp. Och om det nu är riktig C som vi ska korsa här, så gör det inte. I det här fallet, som sagt, funkar det. Men sen, i C kan man ju ha saker i stil med A, index 7 plus 2, tilldelas 9. Eller A, index 7 plus 2, plus 9. Och här var ju början på A där som kommer, är början på en tilldelning för att det kommer ett likhetstecken. Här så är A början på ett uttryck. Och det räcker inte med två tuffa. Vi inser ju att här så kan det vara hur komplicerade uttryck som helst. A 7 plus 2 plus 8 och sen kanske vara en flerdimensionell grej. Vi anropar en funktion plus 9 och sen A, vad är det som kommer här? Är det ett plustecken eller ett likhetstecken? Så för att kunna veta om det är ett uttryck eller en tilldelning som kommer av, då måste vi ha godtyckligt många tokens lookahead som vi kan behöva titta framåt. Och det är till och med ännu värre än så. Det är inte alltid så att vi har ett val. Här kan det ju vara antingen tilldelning eller uttryck. Och när vi hittar, om vi börjar med att försöka, ja vi gissar att det är ett uttryck, bla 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 bla, och sen kommer ett likhetstecken, då måste vi gå tillbaka. Men det kan finnas flera sådana valmöjligheter. Låt oss ta en annan variant. Och sen hela det här tilldelningsuttryckets värde, det är då det som används som en reindexering av. Och vi hade ju redan här, vi har en valmöjlighet här. Här kan det vara uttryck eller tilldelning. Och dessutom, vad är det som kommer här? Är det plus eller är det lika med? Så där har vi också en möjlighet som kan vara två olika. Så att istället för en valmöjlighet som man kanske måste backtracka ifrån, så har vi ett helt träd. Om jag gissar här, ja, mitt A kommer här. Ja, är det tilldelning eller är det uttryck? Ja, om jag nu gissar att det är tilldelning. Och sen börjar jag jobba vidare. Ja, här då. Är det här början på en tilldelning eller uttryck? Ja, än en gång så får man gissa. Och gissar jag på uttryck, ja, så när jag kommer hit och upptäcker att det var fel, då får jag backtracka tillbaka dit. Börja jobba här nere istället. Och sen kanske det kommer ett plustecken här. Ja, då måste jag backtracka tillbaka dit. Så att det blir lite krångligt att hålla reda på det. Det blir en sorts trädsökning kan man säga. Så vi vill gärna slippa det. Ja, tillbaka till vänsterfaktorisering. Vi vill göra om grammatiken så att vi slipper. Nu är det förstås så att det kommer att bli väldigt krångligt att göra om den här grammatiken. Om man verkligen vill skilja på tilldelning och uttryck. För då får vi någonting i stil med en sats kan börja med att identifiera och sen kommer antingen tilldelning och uttryck. Eller så kommer ett uttryck som är
ett uttryck fast utom första identifierat, att det blir ett brott. Bland annat därför vill man ju ha bottom-up-parsning och kompilator eller parsing-generator. Men, jag lämnar det. Hur man vänsterfaktoriserar. Ja, vi har en grammatik som säger att A, som är en icke-terminal, kan vara antingen X följt av Y eller X följt av Z. Till exempel hade vi vårt kommando som kunde vara antingen eld eller eld upphör. Och om vi ska få in det i vår kokboksformel här, så kommandot är A. Det är eld som är X. Och Y ser vi, det är ju tomt. Där står det ingenting. Men Z är upphör. Och det man gör är att säga att ja, vårat A är ett X följt av en rest. Och denna rest sen är antingen Y eller Z som vi hade. Så det här är transformationen som man gör i grammatiken. Och tillämpar vi det här borta. Och vi har redan gjort det här igen. Låt oss se om boken ger samma resultat. A ska bli X följt av en rest. Och denna rest ska vara antingen Y eller Z. Hur är vi här? Kommando är L följt av en rest. Och resten är antingen ingenting eller upphör. Så, ja, det blev något bakvänt jämfört med första gången vi gjorde. Men ni ser att det blir samma sak. Det vill säga att vi har faktoriserat ut den gemensamma biten och lagt den där. Som har en else-grej. Om jag är någon fråga nu när jag suddar ut eld på exemplet här. En typisk if-sats i C eller något liknande språk som Java eller C-sharp eller C++ ser ut ungefär så här. En sats är if följt av ett uttryck som ska vara sant eller falskt och så sant-grenen. Om det var sant så kör man satsen sats där borta. Alternativt kan man ha en else-gren. If uttryck sats else en annan sats. Och ja, gör vi, eller vill vi göra en top-down parser, en recursive descent parser för det här, ja, då blir det ju svårt. Det står if
i vårt inmatade program som vi ska starta. Ja, är det början på en livssats utan älsklingen eller är det början på en livssats med älsklingen? Ja, det är ju svårt att veta innan man så småningom har kommit ända dit. Så att det vi gör för att göra om det här, det är förstås att faktorisera ut den gemensamma biten. Och sen låter vi den där vara ett tillägg som man kan ha eller inte ha. Så vi gör om till att sats är if uttryck sats och sen optional else del eller valfri else gren kan jag skriva. Man kan ha den och man kan skriva den och den valfria else grenen. Regeln för den är att antingen står det else och en sats eller så står det ingenting. Så att om man nu för hand ska skriva en parser i form av en prediktiv rekursiv resultatparser som anropar funktionen eller väljer vilken gren den ska köra utifrån vilken grammatikregel det som gäller, vilken produktion det som gäller. Ja. Först måste man tvungen att skriva en grammatik för språket. Och så måste man se till att den är entydig så att man inte får några problem med att det kan parsas på olika sätt. Och sen var vi tvungna att ta bort vänsterrekursion för det funkade inte. Och så var vi tvungna att ta bort sådana här förskonflikter genom att vänsterfaktorisera. Så vänsterfaktorisering och vänsterrekursion är inte samma sak. Vi har eliminering av vänsterrekursion för vänsterrekursion är något dåligt. Och vi har vänsterfaktorisering som är något bra för att det är lösningen på förskonflikter av det här. Och som jag sa i samband med tilldelning och uttryck så kan det vara ganska besvärligt att skriva om en grammatik så att det uppfyller kraven för att kunna göra en prediktiv parser på det sättet. Och därför så vill man ofta hellre använda en parsergenerator, alltså ett verktyg där man matar in sin grammatik. Och sen så bygger den en parser. Som vi sa förra gången, då gör den oftast en bottom-up-parser. Då har man inte alls de här begränsningarna. Vi kommer att se så att bottom-up-parsen jobbar på det sättet att om det kommer någonting som den inte vet var den ska lägga, if är det nu börjar på en sats med den så drutar den, då lägger den på en stack. Och sen får den ligga där på stacken tills den vet vad den ska välja för någonting. Varför gör man då inte alltid så? Varför använder man inte alltid en parsergenerator? Det kan ju vara skönt att kunna skriva en liten parser som inte när man inte i sitt program måste länka ner en massa andra. Säg till exempel att nu har jag ett exempel med sökmotorer på en webbsida. Man ska ha en liten sökruta. Nu för tiden gör man kanske så att man pluggar in en sökmotor från Google eller vad det är. Men för några år sedan i alla fall så var det vanligt att man kanske gjorde sin egen lilla sökfunktion. Och jag tar det som exempel. Säg att vi vill ha vi söker efter bio. Eller bio and Örebro, det vill säga jag vill ha fram de dokument som innehåller både bio och Örebro. Eller som ytterligare variant, bio and Örebro år Kumla, det vill säga jag vill gå på bio. Så bio ska finnas med på det dokument som jag hittar. Och dessutom måste antingen Örebro eller Kumla finnas med i dokumentet. Det vill säga jag är intresserad av att gå på bio. Jag vill göra det i Örebro. Och
Det här är ju ett litet språk. Vi har söktermer, som till exempel bio eller Örebro. Och så kan man binda ihop dem med en år. Man kan gruppera med parenteser och vi skulle kanske vilja med något också. Det där är det ganska lätt att skriva lite grammatik för. Och så vill jag kunna hantera det här så att jag parsar de här sökfraserna. Och det är kanske lite besvärligt då att köra den grammatiken genom Jack eller Bison. Att få Bison behöva länka ner Bisons genererade kod som då dessutom brukar vara i sig och kanske inte passar på min ASP-sida eller min Perl-sida eller vad det är för någonting. Så det finns ganska många tillfällen där man vill kunna parsa saker utan att dra in hela mekanismen med Bison och Jack eller motsvarande. Okej. Jag ska titta på ett bättre exempel än just sökrutor. Detta om grammatiktransformationer och top-down-parsning. Nu ska vi komma in på bottom-up-parsning. Och tanken nu med den här genomgången av bottom-up-parsning, det är inte så mycket att ni ska kunna skriva den typen av parsers, kunna tillverka dem själva, utan det är mer för att när man jobbar med verktyg som Bison och Jack, som genererar bottom-up-parsers, för att kunna förstå felmeddelanden och varningar som kommer från Bison och Jack, så behöver man begripa hur det här fungerar. Så att det här är då beskrivning av hur det funkar. Sen kan man i och för sig trygga det här själv, men tanken är att man ska få en förståelse för hur till exempel en Bison-genererad grammatik, Bison-genererad parser, funkar. Och ni kommer ihåg vad vi sa förra gången, att vi har en tokenström. Här kommer ett antal tokens från skannern. Vi har en startsymbol. Här. Och vi ska bygga ett parser. Och när vi jobbar bottom-up, då börjar vi nerifrån på det här viset. Då bygger ihop och jobbar oss uppåt. Som exempel så tar vi en grammatik. En exempelgrammatik som ser ut så här. E som då får stå för expression, ett uttryck. Kan vara ett uttryck gånger ett annat uttryck. Det kan vara ett uttryck plus ett annat uttryck. Och för att det ska stämma med mina anteckningar så tar vi vänder på det här och säger att plus var den första regeln nummer ett. Och gånger är den andra regeln nummer två. Och sen dessutom så kan ett uttryck, ett e, vara en identifierare. Till exempel då kan man skriva saker som x plus z gånger y plus x igen. Det är tillåtet i grammatik. Ser ni några problem med exempelgrammatiken? Av den typ som vi har pratat om. Den är ju tvetydig, det vill säga vi vet inte, är det plus eller gånger som har högst prioritet. Vi kan ju börja med enligt regel 1 och sen enligt regel 2, så att först gör vi plus och sen gånger. Eller så börjar vi med regel 2 och sen när vi gjort det, regel 1. Så att vi kan gruppera ihop på olika sätt, det vill säga vi kan bygga olika parsträd.
Och man kan istället göra om det här, som vi har sett, att ett uttryck är, antingen har vi ett uttryck och kedjar på en term till, eller så var det bara en term. Och sen en term, ja, antingen så har man en term där vi kedjar på en faktor med gånger faktor, eller så var det en faktor från början. Och en faktor, ja, det är en identifierare på det här viset. Så skulle man kunna göra för att göra orden, och då har vi då bestämt oss för att gånger har högre prioritet än plus. Den är fortfarande vänsterassociativ, så att om vi ska skriva en kvarsel för det där för hand, så blir det lite svårt. Men låt oss gå tillbaka till vår tvetydiga exempelgrammatik och använda denna tvetydiga grammatik i ett exempel med bottom-up-kvarsel. Exempel sträng eller källprogram, om vi ska tala i kompilatortermen, är x plus y gånger z. Och vill vi generera denna sträng utifrån det som jag inte har sagt, men som vi kan anta är startsymbolen, nämligen eloexpression. Så om vi verkligen ska kolla upp hur det blir här, så kan vi då tänka oss att vi använder regel nummer 2, som säger att det här expanderas till E homogen. Nu har vi alltså inte på parsar, utan vi går åt andra hållet. Vi bygger ett parsträd för att åstadkomma den här strängen uppifrån. Och detta E kan vi enligt regel 3, som jag inte har skrivit att det är regel 3, men jag kanske visar den nog. Jag kan expandera E till ID. Och vilken ID är det? Jo, det är Z. Och jag kan expandera detta E, enligt regel 1, till E plus E. Och så kan jag ta detta E och göra det enligt regel 3. Och vilken identifierare är det? Jo, det är Y. Och på samma sätt kan jag expandera detta E en gång enligt regel 3 till en identifierare, och det verkar vara X. Är det rätt? Är det rätt träd här? Vad säger du? Nej. Eller nej och nej, det beror ju på. Det är ju rätt enligt grammatiken, för grammatiken är tvetydig. Så grammatiken tillåter det här. Men det stämmer ju inte med hur plus och gånger brukar vara. Så att på det sättet är det fint. Så att vi ser ett möjligt parsträd, när vi har byggt upp trädet, och då blev det ju ett parsträd som vi byggde för några år. Ska vi då göra bottom-up-parsning av den här exempelsträngen och se hur det funkar? Så.
Porsche X plus Y gånger Z. Det vill säga reducera den sekvensen till startsymbolen i. Och att man reducerar den betyder ju att man bygger ett parsträ nerifrån tills man kommer upp till startsymbolen. Det vill säga bygg ett parsträ. Om jag då ritar här borta, här ska vi bygga på det här, X plus Y gånger Z. Och enligt det som kommer från skannen är ju att det identifierar en ID här. Som eller, det står alltså ID plus ID gånger ID. Och jag suddade precis ut grammatiken. Jag skriver det en gång till där så att vi har den på tavlan. Regel 1 var att E kunde vara E plus E. Regel 2 var att E kunde vara E gånger E. Och regel 3 är att E kan vara identifierad i. Så. Tanken är att här ska vi komma fram till E. Nu ska jag ha en stack som vi pratar om, som man lägger saker på. Då tänker jag inte rita stacken uppåt att den fyller på här och suddar allt eftersom jag tar bort, utan här är stacken, hur den ser ut från början, och så växer den dit och så ritar jag om den efter varje steg här, så att här har vi då, stacken växer ditåt. Och sen så kan man göra saker. Åtgärd. Och det man kan göra är att någonting som kallas skifta, vilket betyder att man tar saker och lägger på stacken. Eller så kan man reducera. Och det betyder att man tar saker från stacken. Och till exempel om det på stacken ligger uttryck plus uttryck, då kan man enligt regel 1 ersätta det med bara uttryck. Så åtgärden är skifta eller reducera. Och så har vi dessutom återstående inmatning. Jag tar ner det här. Återstående indata kan vi kalla det. Och från början, ja, då står jag där. Och mina återstående indata är ju ID plus ID gånger. Så att jag skriver in det här. Man kan sätta en punkt där om man vill. Så vad är det första vi kan göra? Ja, vi har en identifierare. Vad gör jag av den? Ja, jag har inte så mycket annat att göra. Jag har liksom ingenting på stacken som jag kan reducera, utan jag skiftar. Ska vi se här. Jag skiftar ID till stacken.
Och det som nu finns i inmatningen, ja, då är det plus IV gånger IV som är kvar i inmatningen. Kan jag reducera ID där på stacken? Ja, det kan jag göra. Jag har en regel som säger att en ensam identifierare kan tolkas som ett E, som en expression. Så att jag reducerar med hjälp av regel 3 och gör om denna ID till E. Och vad har jag kvar? Ja, inmatningen är fortfarande samma. Men nu på stacken så ligger det i. Kan jag reducera detta någon gång? Nej, det kan jag inte göra. Däremot så kan jag skifta. Jag kan ta det här plustecknet och skifta. Så gör jag. Skifta. Och vad finns då på stacken? E plus. Och kom ihåg nu. Stackbotten är här och så växer stacken åt det hållet. Så nu ligger E plus på stacken och kvar inmatningen. Nu ska vi se hur det blir. ID gånger ID. Jaha, E plus. Finns det någon regel som man kan använda för att reducera E plus till något annat? Nej, det gör det inte. Så det enda vi kan göra är att skifta igen. Så att vi tar denna identifierare, så att det som är kvar är gånger ID. Och så skiftar jag ID till stacken så att det står E plus ID. Om vi stannar upp lite grann och kollar vad det är vi gör, så är det ju så att det kommer en identifierare. Jag vet inte om den identifierar i början på plus eller gånger, så det jag gör är att jag lägger undan den på stacken och sparar den där tills jag kommer lite längre i inmatningen. Och nu då, när vi har E plus ID, vad kan vi göra? Ja, denna ID här kan vi reducera. Vi har ju den här regeln för det som säger att E plus ID kan bli, eller rättare sagt vi säger att ID kan bli E. Så att jag tillämpar regeln nummer 3. Vi reducerar med regel 3. Gör om ID till E. Så nu ligger E plus E på stack. Och vi har fortfarande gånger ID kvar. Och nu är då frågan, vad ska vi göra nu? Ska vi reducera E plus E till ett uttryck E? Eller ska vi skifta in gånger? Det vill säga, det gäller här är att om vi ska ta vårt X plus Y och bestämma oss att det där blir en enhet som vi sen ska gångra med Z. Eller ska vi behålla X plus Y, skifta in gånger och sen så småningom Z då. Så att vi kan reducera det där till ett uttryck, så att det är X plus det där. Vi har två möjligheter här. Grammatiken var ju tvetydig. Grammatiken låter oss göra bägge saker. Och här kan vi alltså välja vilken sak vi vill göra. Och då har vi det som kallas en shift-reduce-konflikt. Jag skriver shift-reduce-konflikt. Bison och Jack kommer att ge en varning om ni har shift-reduce-konflikt i grammatiken. Och efter rasten så ska vi då se vad vi gör för någonting.